Gustav Skarsgårds okända barn avslöjat, har hållit sonen hemlig hela tiden. Gustav Skarsgård har blivit tvåbarnsfar i hemlighet. På invigningen av Gröna Lund dyker han upp med yngsta sonen till allas förvåning. Gustav Skarsgård har varit verksam som skådis i många år och är så pass etablerad i Sverige att han inte ens behöver besvära sig om att gå på castings längre. Dyker en passande roll upp blir han erbjuden den. Vid 43 års ålder har Gustav, gift med Caroline Skarsgård, också hunnit inta en ny roll som inte bara förändrat hans karriär, utan också hans liv, rollen som tvåbarnsfar, något som till stora delar förblivit en hemlighet, tills nu. Gustav Skarsgårds familjelycka. I november 2020 välkomnade Gustav och Caroline Skarsgård en dotter till världen, ett tillägg till deras familj som Gustav beskriver som en ovärderlig gåva. Att bli pappa har omformat hela min existens. Varje beslut jag nu tar jag med min dotter i åtanke, reflekterade Gustav den första en intervju med ICA-Kuriren. På dotterns första födelsedag delade Gustav ett hjärtligt meddelande på Instagram, där han uttryckte sin djupa tacksamhet. Evig tacksamhet till den högsta i universum som har skänkt mig den största gåvan i mitt liv, hennes liv. För ett år sedan imorgon kom hon och förde med sig en dimensionell förändring i mitt universum. Idag är det min första fars dag. Kärlek är ett för litet ord, skrev Gustav Skarsgård då. Gustav Skarsgårds okända barn avslöjat, har fötts i hemlighet. Trots den offentliga tystnaden kring sitt privatliv, chockade Gustav alla när han dök upp på Gröna Lunds invigning med inte bara sin dotter November, men också en son. Lilla Obi Kaspar Orm, född i maj förra året, som fått faderns mellannamn Orm. Denna överraskning fick många att tappa hakan och fråga sig, hur kunde en sådan glädjande nyhet hållas så hemlig?